Hejsan, hejsan. Välkomna till Cellmac. Idag ska vi presentera en kamin som heter Krim 17. Krim 17 har 22 kW effekt, varav 17 kW är för vatteneffekten. En väldigt enkel och gedigen kamin med en enormt stor eldstad. Här har jag en tumstock med 40 cm. 40 cm vedklabbar går hur lätt som helst in i Krim 17. Här ser vi, får till och med upp till 50 cm vedklabbar på sniskan. Under till så har vi ett luftspjäll med en asklåda. Och inne i asklådan medföljer alltid en bruksanvisning med CE-etiketten. Uppe till så har vi en extra sotlucka för att komma åt vattenmanteln så att man lätt ska kunna göra rent den. Här ser vi då kaminen Krim 17 bak till med röranslutningar, inloppet och utloppet. Och även på denna kaminen så ser vi CE-etiketten, det är fastklistrad bak till på kaminen. Och 17 står alltid på, som är märkt, den står alltid för vattenvärmen.